Hej, Stefan Arnhem här. Jag har precis släppt min nya deckare, Den sista spiken. Det är den sjätte och avslutande delen i serien om Fabian Risk. Det är där som Dunja kanske får sin hämnd. Det är där Kim Sleisner kanske åker dit. Och Fabian kanske får ett avslut. Det är slutet vi alla har väntat på. Allt ont har ett slut. Har varit min devis när jag har skrivit den. Jag kan bara varna er att när ni väl har öppnat den så kommer ni inte att avsluta den förrän ni har läst färdigt. Så, härlig spänning med er.